Hej allihop! Välkomna till den här veckans episod av Champagne med Henrik. For my English speaking viewers, you're not gonna get this. Because this is live and it's in Swedish. So if enough of you ask for it, I might try to get it translated, the whole thing, but it's going to be afterwards. Till mina svenska tittare, välkomna hit. Som vanligt så vet ni att vi är ett litet skeleton crew här. Allting kan gå fel, någonting kommer att gå fel. Jag hoppas ni har överseende med det. Men nu rullar vi igång kvällens avsnitt av Champagne med Henrik. Välkomna tillbaks, Champagne med Henrik. Jag sitter här ikväll tillsammans med en fantastiskt inspirerande gäst, Ann Heberlein. Tack så välkommen mycket. Hit. Så trevligt att ha dig här. Ja. Är allting bra med dig? Mm, det tycker jag. Fantastisk dag i Malmö, Sveriges nationaldag. Solen skiner, det var hiphop och stortorget när jag kom med Vi håller ju på att larva oss lite grann nu, men man skulle säga, hur presenterar man dig bäst? Du är ju samhällsdebattör, du är författare och du är doktor i etik. Ja, det stämmer bara det. Och vilken av de tre rangordnar du först egentligen? Jag vet inte, alltså, alla hänger ju ihop på något vis. Jag menar, det är klart att jag har varit opinionsbildare en lång tid, som nu är på väg att glida in i en mer partipolitisk karriär förhoppningsvis. Mm. Och då lämnar jag opinionsbildet bakom mig. Men det är ju samtidigt liksom samhällsdebatt det handlar om. Och det gör jag ju naturligtvis mot bakgrund av att jag är just teologi, doktor i etik och de kunskaperna som jag har förvärvat under mina studier och min forskning och även under min undervisning. Mm. Och allt det där låter ju väldigt, väldigt seriöst. Nu råkar jag ju veta att du har en titel till som... Då råkar jag veta att du inte är så seriös. Som etablerades någon gång i eftermiddags. Och vi var ju ute på utflykt, du ja, och jag, i Slottsparken. Mm. Och nu är du ju även sabress, hittar jag på. Att det femininum suffixet heter på den. Vi var i parken på nationaldagen och för ett par timmar sedan och sabrerade champagne. Ska vi ta och kika på det kanske? Kan vi rulla det klippet? Ja. Hej allihop! Nu står vi här på självaste nationaldagen. Ja, precis. Tillsammans med Ann Heberlein. Tjena Ann, är allt bra? Hej, allting är utmärkt. Superkul att ha dig här. Och finns det något bättre sätt som man kan hedra nationaldagen än att sabrera champagne mitt i en sån här soldränkt park? Precis. Champagne är alltid bra. Har du sabrerat champagne tidigare? Nej, jag har aldrig någonsin. Jag vet faktiskt inte ens om jag öppnat en flaska. Jag brukar överlåta det till män, men jag är en mycket traditionell person. Och nu slår vi igenom det glastaket här idag. Med hjälp av en minisabel då, hade vi tänkt. Börja med att förklara lite grann hur man gör. Stoppa in tummen i botten på flaskan då. Så här, så man håller den så. För sen ska man komma med någonting här. Och sen så, här har jag då... Är du sponsrad? Jag är inte sponsrad. Alltså, jag vet inte hur många franska tittare jag har. Alltså det. Dra loss det jag brukar kalla för foliehatten. Okay. Alltså, det här blir så bra du ser ut som Bodo Svea själv. Precis, det är ju nationalt då. Som en dröm. Nu är foliehatten av. Kan du visa dem? Så här. Och sen så sitter den lilla metallgördeln fortfarande fast. Den behåller vi på. Okay. Och det här är nyheter då. Trial and error. Vi har gjort det här så många gånger. Ja. Sen så är det du måste göra nu. Kniven ska löpa längs ytan. Bara upp och dunka i kanten här. Okej, okay. Det ser ju fysigt ut. Och då kommer den här bara låsa hela glaset. Tjum, så far champagnen ut alltså. Är du säker på det? Precis så kommer det vara. Okej, okay, nu kör vi. Det är alltså, låt den vila och tänk så här. Pappa. Ja! Nu
bara drick den. Ta försiktigt så du inte skär dig bara. Så, nu sticker vi tillbaka till studion. Och jag slår i oss den här medan vi pratar om roliga grejer. Tack för att ni tittar. Hej, hej. Så såg det ut när vi var och sabrerade. Det var någon som skrev i chatten precis Anna Sabrelain. Och det gick ju bra till slut. Jag tyckte det var jättetillfredsställande. Ja, ja, precis. Det funkade ju till slut. Precis. Jag menar, det är oväntat svårt. Precis. Och vi kom ju också fram till det att för att kommunicera bättre hur man faktiskt gör. Det är ju inte liksom en mekanisk kraft i armen. Utan det är mer som att kasta en frisbee. Det skulle vara en mjukare rörelse. Eller ja, det, ja. Och det är liksom att man använder... Snärtig kanske. Det är, det är snärten, ja, man använder. Ja, det är helt snärten enkelt. Man ska vita efter. Så nu tänkte jag faktiskt... Och här är ju då den flaskan som du sabrerar. Jag räcker inte upp allt. Nej, det såg livs... Kolla hur den här ser ut. Alltså, bara så att, nej men jag dricker den. Det är ju en Bollinger. Alltså den är god, men den är ju väldigt vaskad. Nu har den ju stått här och tappat lite... Ja, det är rätt mycket bubblor fortfarande får man säga. Ja, men den är bara... Jag har haft en sån liten vakuumgrej på den. Och sen så har den legat på kylning. Ja, men det här ser utmärkt ut. Så att det blir säkert anständigt. Nej, men också, det var en intressant upplevelse. Jag skulle vilja öva mer på detta, men jag känner att det är en dyr hobby. I någon mening. Ja, men dynamiskt bortskytte som vi hade här förra veckan, det är en ändå dyrare hobby. Jag kan tänka mig, jag håller på med hästar, det är också en ganska dyr hobby. Ja, det är många dyra hobbys här, ja, alltså. Och då skålar vi med champagne för det. Precis, det är för alla långt, dyra hobbysar. Långt från socialdemokratin, skåla. Skål. Mm. Mycket bra. Jättegott. Mm. Då är det här avsnittet äntligen igång. Jag brukar säga så här, vi är ju inte bara här för att löjla oss. Utan det finns en anledning till att jag har velat arrangera de här små kvällarna med olika människor. Och det att både du och jag är ju samhällsengagerade eller engagerade i samhällsdebatten. Mm. Och du är ju, vad jag skulle vilja säga om man ska lägga det lite ytligt eller klatschigt, du är en kontroversiell figur. I Sverige. Känner du igen dig i den beskrivningen? Jag känner igen mig att jag beskrivs på det sättet. Ja. Men jag tycker inte själv att jag är kontroversiell, naturligtvis. Varför tror du att de tillfogade det epitetet? Alltså det är ju naturligtvis ett sätt att distansera sig när man, om man skriver någonting om mig i någon tidning, skriver den kontroversiella debattören Ann Hevland. Så. Personligen tycker jag till exempel Alexandra Pascalidou är mycket mer kontroversiell. Mm. Men hon får inte det epitetet. Därför hon är inte kontroversiell hos skribenterna på Aftonbladet till exempel. Men det är ju uppenbarligen jag. Så det här handlar ju... Det är ju en ideologisk sak naturligtvis att man tillfogar någon epitetet kontroversiell. För det är ett sätt också att misstänkliggöra någon. Mm. Att framställa mig och konstruera mig som någon slags provokatör. Som mest är ute för att liksom, provocera och få uppmärksamhet och så vidare. Och det där har jag lite svårt att känna igen mig. Jag inser att jag ofta provocerar. Det ser jag ju. Men det är ju aldrig min intention måste jag säga. Faktiskt. Nej, precis. Jag menar, vi har ju känt varandra en tid. Mm. Jag uppfattar ju subjektivt inte dig som någon som söker uppmärksamhet genom att försöka vara provokativ. Nej. Däremot så är du ju rätt fram med vad du tycker. Mm. Och vad skulle du säga om det? Är det möjligen så att rätt framhet inte alltid faller i god jord liksom i hur det svenska samtalet tenderar att se ut? Nej, men alltså, i Sverige så har vi väl under alldeles för många år odlat någon slags idé om att vissa saker bör vi inte tala om och vissa saker ska vi förtiga. Framförallt i relation till vad ska vi säga, vanligt folk som inte har tillgång till varken den offentliga eller politiska arenan. Att de ska förskonas från vissa sanningar. Mm. Jag tror inte riktigt på det. Jag är intresserad av sanningen. Jag är intresserad av att beskriva den verkligheten som vi ser runt omkring oss. Och andra människor befinner sig i den verkligheten. Så det är väldigt märkligt när vi ska framställa vår omvärld som något annat än den är. Ja, ska vi prata lite grann om det? Alltså, engelsmännen har ju ett uttryck som jag tycker är så att jag bodde ju länge i England så jag har tagit till mig en del av deras idiom. Har du hört talas om uttrycket så här, egg on face? Ja. Egg on face. Ett mycket bra uttryck. Ja, för er som inte så har hört det tidigare. Det betyder ju då i princip att man har gjort bort sig rätt rejält. Alltså att det finns en genans. Så det är som att man har ägg i ansiktet. Fråga mig inte om etymologin. Liksom, alltid är det bara kladdigt. Och vad det gäller så här, delar av de senaste årens svenska diskurs så kan man väl säga så att etablissemanget har lite egg on face. Mm.
Och jag menar, det är ju många som har gjort olika så här väldigt torkade, så värre blir det. Ja, det ja. Alltså, och ägg som är så klister, alltså det är så mycket, man måste ju ta tvål för att få bort ägget. Men det är ju mycket drastiska omläggningar på en mängd nivåer som har ägt rum. Liksom. Så det som en gång för ganska nyss sedan var jättekontroversiellt, ja, är plötsligt så här, omformaterat på ett slags orwellianskt sätt. Att, nej, men så här har vi faktiskt alltid tyckt. Det har jag alltid sagt. Nej, men det, och det är ju flera. Det handlar om, för bara inte alls kort, lång tid från, så var det förbjudet att tala om utanförskapsområde. Mm. Därför de så kallade utanförskapsområdena, det var ju områden som då sprudlade av kreativitet och livsglädje. Så att det förekom dödsskjutningar och hedersvåld och folk som slänger som balkongerna, men det var bara liksom ont förtal och antagligen fördomsfulla idéer hos hemska högermänniskor. Så det är ju ett sånt område där vi har verkligen plötsligt börjat tala med självklart om att det här är faktiskt ett problem. Senast igår var det ju för över 2 dödsskjutningar i Stockholm, och det var inte riktigt utan det var ju Lidingö och Barkarby. Ja, jag läste om det också. Ja, precis. Och det har också varit en sån sak att vi har också under lång tid fått lära oss då av de liksom certifierade kriminologerna, de värdegrundscertifierade, att det dödliga våldet har inte alls det ökat. Mm. För det var egentligen mycket fler skottlossningar, kanske 1822 eller någonting. Människor har gått till ytterligheter för att behålla bilden av Sverige som ett harmoniskt, välfungerande, socialistiskt paradis på jorden. Ja, ja, alltså, vi hade ju själva här ett inbrottsförsök för 1,5 år sedan. Och så. Jag skrev en gästledare i Svenska Dagbladet om det. Och då fick jag ju också väldigt mycket kritik tillbaks. Alltså, för att det förelåg huvudsakligen då bland mina journalistiska vänner en önskan om att den här berättelsen var väl onödig att du berättade. Mm. Du är ju en begåvad person. Varför går du våra fienders ärenden? Precis. Och det var väl början till min radikaliseringsprocess, skulle man kunna säga. Jag anar detta helt. Någonstans var för mig måttet rågat tillsammans med det. För det här är inte rationellt, det här är inte ett hälsosamt läge. Att jag skriver till mina kompisar på Facebook så att vi hade ett inbrottsförsök i natt. Jag är så jätterädd, jag var ensam hemma med mina döttrar. Med två små barn. Och när jag skriver om det, så får jag privata meddelanden från folk som säger så att, vad håller du på med? Varför skriver du om detta? Varför beskriver du? Du får folk att tänka att det föreligger kriminalitet. Mm. Guess what? Det förelåg kriminalitet. Alltså, de var här och höll på med kriminalitet. Ja. Alltså, Men det som är intressant i den historien också, därför att en av de fenomen som jag tror har förgiftat den svenska offentliga debatten, det är ju också alla de här liksom subjektiva anekdotiska berättelserna. Mm. Som väldigt mycket har varit av typen av att jag och min flickvän satt på en uteservering och då tittade någon på oss för att vi är araber. Alltså, det behövs inte mer än just det där. Men om jag kommer med mina anekdotiska berättelser, eller av den typen som du berättar här när du hade inbrott, då är det fel i någon mening. Så vissa berättelser är godkända och andra är inte godkända. Ja, alltså, men det finns ju en legitimitet förstås. Liksom, och det här måste du ju förstås som forskare liksom, ha i full beredskap. I att subjektiva upplevelser kan ju inte tas för att gälla liksom, hela samhällsprocesser. Det accepterar jag. Jag hade det med i min egen text också. Jag förstår att det här kan liksom konstrueras som anekdotisk bevisföring. Och jag har full respekt för det. Att jag kan ju inte hänga upp mig och säga att, liksom, att det finns ett problem i riket. Därför att jag har utsatt men jag ska komma till den här punkten. Och det var att polismannen som var hos oss rådde mig till att flytta från Malmö. Så du, det här ökar så mycket. Alltså, det är... Precis. Och där har vi ju en person som antagligen har större tillgång till empiri genom sin egen erfarenhet än vad du och jag har. För att vi råkar förhoppningsvis inte ut för inbrott mer än en gång. Det händer att jag när jag skriver mina texter eller till och med när jag skriver mina böcker utgår från en egen erfarenhet. Men när jag gör det så knyter jag det sen till statistik. Brottsstatistik till exempel, eller annan form av statistik. Och så kan man ju arbeta, tycker jag, att man utgår för sig, man är med om någonting, så när man funderar, hur vanligt är det här egentligen? Ja. Vad säger det här fenomenet om vår samtid? Finns det forskning? Finns det statistik? Finns det andra människor som har samma upplevelse och så vidare? Mm. Och det tycker jag är ett ganska fruktbart sätt att arbeta. Jag är faktiskt också i den uppfattningen att jag tror att det finns ofta något allmängiltigt i den
unika upplevelsen. Därför att jag tror att människor är väldigt lika varandra. Mm. Så jag tror att vi faktiskt upplever och tolkar vår verklighet på ganska likartade sätt. Och därför så blir den personliga berättelsen intressant. Mm. Samtidigt som den ju inte går att generalisera på det sättet. Förlåt en lekman här. Är det en aristotelisk tradition, alltså som godkänner kunskap som vi erhåller och det är därför... Mm. Utifrån en empirisk erfarenhet, ja. Precis. Och jag menar, nu är vi ju inne liksom på diskussioner om sanning, alltså vad är egentligen sant? Mm. Och det kan man ju fundera över, för du är inne på det när du talar om den aristoteliska definitionen här. Alltså, är sant det vi kan bevisa eller är sanning någonting annat? Och det är ju också en av de sakerna som är lite spännande i vår samtid, om jag ska uttrycka mig diplomatiskt, att vi har lite övergett idén om en gemensam sanning. Det är ju identitetspolitik vi pratar om, där. Att det föreligger så här, en situation där man underkänner personers rätt att uttala sig i frågor på grund av en minoritet eller ett kollektiv som man tilldelar dem. Och säger att, ja, men, jag är ju det värsta som finns. Jag är ju en vit, rik cisman. Mm. Alltså, så att jag är ju exkluderad i deras värld från att uttala mig i en massa olika frågor. Det är besvärande, tycker jag, på många sätt. Och det är en ganska bekymmersam utveckling. Ja, det är det. För att det underkänner kapaciteten att rent kognitivt sätta sig in i en situation och bidra till ett samtal. Ja. Samtidigt som du också, för jag menar, visst, du har alla de här attributen. Du är vit, du är man. Huvudsakligen straight. Ja, huvudsakligen straight. Du är också någon form av kapitalist, om jag inte har helt fel. Jag skulle säga bara ärke, råbarkad till och med. Du erkänner detta. Ja. Och jag menar, det är klart att då är du underkänd för att börja. Men samtidigt så har vi också en mängd debattörer faktiskt i Sverige som har ett helt annat ursprung än svenskt. Som är kvinnor eller som homosexuella, som allt möjligt. Men som tycker fel saker. Mm. Så egentligen, för det har jag tänkt på när det gäller en debattör som Alice Teodorescu, jag tänkte på Malcolm Schuner och så vidare, som är båda två människor som har någon slags identitetspolitisk kapital, som i kraft av sitt ursprung eller sin hudfärg skulle kunna hävda en speciell position. Mm. De har valt att gå en annan väg, de har valt att istället arbeta intellektuellt. Därför det identitetspolitiken bygger på, det är ju känslor. Mm. Det är bara känslomässiga utspel. Man tycker, man känner, man skriker väldigt högt. Istället kan man lägga sig på en annan nivå. Man kan försöka intellektualisera. Mm. Man kan mycket väl, som vi sa, utgå från en unik erfarenhet. Men då får man försöka göra någonting av det. Knyta det till andra tänkare, andras erfarenheter och så vidare. Någon form av empiri. Mm. Jag skulle vilja dra det här ett steg vidare till en aktuell händelse. Mm. Och jag ska inte sticka under stol med att jag har roats påtagligt av det här. Men det var ju här förleden då en ung forskare som heter Joakim Röst. Mm. Han var, jag tror jag uttalar hans efternamn halvrätt. Reust. Min man är ju nederländare eller holländare. Och jag har ett holländskt efternamn. Han har försökt lära mig, jag sa fel, som jag tror det var Reust. I alla fall, men ni vet alla vem det handlar om. Han forskar i... migrationsstatistik och integration och ekonomi. Mm. Nationalekonom-ish. Och han har släppt en forskningsrapport som helt enkelt kom fram till att det finns en kostnad associerad med invandring. Med invandring. Ja. Och per person så var det 74 000 spänn årligen. Vilket inte är jätteblodigt. Han la det på ett väldigt fint sätt, tycker jag. Mm. Alltså att ja, det här, vi kan veta att vi har den här kostnaden, men det är en kostnad. Mm. Men vi har ju inte asylmottagande på grund av att det ska vara lönsamt. Nej, utan vi har det av humanitära skäl. Precis. Men där hände det ju ett gäng spektakulära saker i studion. Då, det får man säga. Kan du ge din beskrivning som forskare av liksom, vad ska man säga... För att citera Carl Bildt, liksom, de här friktionernas dynamik. Man kan säga att det var ju två världar som mötte varandra. Ja. Alltså den här Reust, han är ju en riktig forskare. Ja. Jag vill gärna påstå att vi har för få forskare i Sverige. Och vad jag menar med det är att en forskare är en person som faktiskt är intresserad av att ta reda på hur saker förhåller sig. Och man är intresserad av att ta reda på det oavsett vilket resultat man kommer fram till och oavsett vilka eventuella påverkan detta får för samhället. Därför han redogjorde väldigt liksom sakligt för sin forskning. Han hade kommit fram till att så här mycket kostar en person som invandrar till Sverige. Mm.
Mm. Och han tyckte inte att det var något märkligt. Och då blev journalisten, som är journalist, åt det aktivistiska hållet, som i princip alla svenska journalister är, då blev hon nervös och tycker att men har du tänkt vilka konsekvenser det här får? Och då blev han ju helt stel. Därför så tänker inte han, för han är forskare, han vill ta reda på, han är intresserad av sanningen. Så att säga, konsekvensneutral. Precis, han är konsekvensneutral, det är ju någon slags modord också, det är många som svänger sig med det, men väldigt få som är det på riktigt. Och hon är ju här, liksom, har du tänkt på, och att släppa det här mitt i valrörelsen kan inte det komma påverka. Och han var helt frågan. Han blir ju helt olycklig. Ja, han är så här tyst i 20 år. Sen gjorde han ju någonting som också är sjukt otidsenligt, han var tyst. Ja. Och detta var, jag satt på tåget, jag hade varit i Stockholm på väg hem och så fick jag ett meddelande på Facebook. Du måste se på nyheterna nu, så jag satt på och skrattade högt med mig själv. Det här har vi en person som inte bryr sig om, liksom, han är sannolikt helt icke-medietränad och han liksom bara, vad är det hon är ute efter egentligen? Han tänkte efter, och det är också vad en forskare bör göra. Man tänker efter innan man svarar. Ja, det var helt episkt, men... Jag menar, spjutspetsen i den upplevelsen, och jag kan säga att jag badar fortfarande i den upplevelsen. Det är ju konflikten mellan någonting som är så äkta som forskning. Mm. Där man så här dedikerar extremt lång tråkig tid till att källhänvisa varenda detalj och presentera metodologi, speciella hänsynstagen vi har gjort i den här modellen. Allting redovisas. Därför man vill att det ska vara rättvist, det ska vara sanningsenligt. Framförallt beskriver man precis hur man har gjort. Precis hur man har gjort för att presentera. Man redogör för varje steg i processen. Och sen möter man någon som säger, ja, men har du tänkt på att någon kanske kommer att använda det här? Han blankar ju ut. Alltså, det, ja, alltså, ska jag tänka på det? Och hans yttersta poäng tyckte jag var så alltså ädel, så rak i en värld som är full av vinklar. Alltså att jag tror ju att jag gör någonting positivt om jag tillhandahåller kunskap där kunskap efterfrågas. Och jag menar, som jag kan inte undvika att uppleva liksom summa summarum av hela den här liksom statsmediasändningen, var... Alltså kunskap är inte helt önskad, okej, okay, grabben. Nej, det är väldigt intressant det där. Och det är ju faktiskt, det säger väl någonting om den svenska samtiden, för all kunskap är inte önskad. Jag har ju själv intresserat mig för sexuellt våld i decennier faktiskt. Och när jag skrev en lärobok i sexualetik som publicerades 2004 så redogjorde jag väldigt nogsamt för den forskning som fanns då. Och då fanns det bland annat statistik som visade att män från vissa kulturer utom europeiska länder var överrepresenterade. Mm. Och då skrev jag ett kapitel om detta. Jag har använt den boken i undervisningen på universitetet i nästa 10 år. Det är ingen som har reagerat på det. Mm. Men sen plötsligt i samband med övergreppen i Köln, när jag redogjorde för samma statistik, då blev det total liksom, kalabalik och brännmärkning. Och debatten handlade om mig, inte om övergreppen i Köln. Ja. Och det tyckte jag var väldigt märkligt. Att någonting hade ju hänt mellan 2004 och de här övergreppen var väl då, var det nyår 2015-2016. Så någonting hade ju hänt i Sverige och den svenska offentligheten på det decenniet som hade förflutit sen jag skrev min lärobok. Mm. Och det tycker jag är väldigt spännande att fundera över vad det är som har hänt egentligen som gör att viss typ av kunskap som du uttrycker det inte är önskvärd. Mm. Att vissa saker anser då någon oklart vem, typ journalistiken, att det är bäst för människor att inte veta. Ja, det är en mycket märklig hållning från mitt perspektiv. Ja. Att ta avstånd från att, hallå där, det här vill vi faktiskt inte veta mer om. Det är en mycket, mycket märklig hållning. Och jag tror också att det handlar om att det här klarar inte människor av att hantera. Mm. Och jag upplever nu att väldigt många svenska medborgare, människor som lever i det här, är väldigt trötta på att bli behandlade som barn. Precis, det är för, det handlar om. Men det här kan de inte hantera, det är bäst att inte berätta. Nog ligger det en paternalistisk underton. Absolut. I det här. Att liksom, vi kan inte släppa ut hela sanningen till folket för att folket är puckat. Och folket kommer att bli fascister om folket får veta olika saker. Alltså, jag menar, när man ser så här summa summarum så är det ju ganska tydligt att tvärtom är vad som har ägt rum. Att folket har blivit mycket, mycket mer radikaliserat på grund av att alla medier och etablissemangsinstitutioner har svikit och hållit sig till en friserad kontext som inte går att hålla i ett digitaliserat samhälle för att alla söker information på annat håll. Och jag menar, nu på sista tiden så har de bara försökt göra lite ingrepp i att ni ska inte titta på de medierna överhuvudtaget. Liksom. Men det är ju någon slags dödsryckningar.
Alltså, ja, det... men det är det, men det finns ju listor liksom, de här tidningarna ska ni inte läsa, de här webbsidorna ska ni inte besöka och så vidare. Och det som är lite fascinerande och samtidigt lite gulligt är att det finns ju också människor som tycker att det är jätteviktigt, som håller sig till Expos lista över vilka sajter på nätet som är förbjudna, och då tycker de att de är bra på något vis för att de vägrar gå in på de här sajterna. Ja, ja, nej, men du är säkert också precis som jag har upptäckt så här helt nyligen att jag är med på någon slags vänsterblocklista. Jaha, som så här folk på Twitter använder så här automatiskt. Det är bara så folk har stött på. Va? Jag kan inte läsa det här. Jag har aldrig träffat den här personen. Vi har aldrig pratat med varandra. Men det är så att det är då färdiga listor. Så de här ska du inte ha. Det är som att vi har en färdig konstruerad filterbubbla åt dig som vi bara distribuerar. Alltså jag har den motsatta upplevelsen. Så snälla, sätt mig på den här blocklistan. Därför att jag upplever så att när jag blockerar, det är väldigt sällan jag blockerar någon på Twitter. Mm. Men ibland blir jag bara för trött på de här vänstertrådarna. Så till slut så tappar jag tålamodet och blockerar. För liksom, har jag blivit kallad fascist 3 gånger, då är det ut liksom. Mm. Men så fort en är borta så kommer nästa. Så min känsla är att de har liksom organiserat här. Nu är det någon som ska punktmarkera en Heberlein. För hon är mycket ondskefull och farlig för hela vårt samhälle. Så de får gärna blocka mig för det här. Det ska jag säga. Det hade främjat samtalsklimatet i mina trådar. Därför jag upplever mina följare både på Twitter och mina vänner på Facebook som rimliga personer. Men de är kritiska till hur samhället ser ut idag. Många av dem är väldigt kunniga också. Men sen dyker det upp någon person som kallar sig Kent Flink eller någonting. Och börjar reta åt folk. Alltså här i programmet så har vi ingen... Det är påhittat namn så att vi har ingenting emot om det är någon... om det är någon som råkar heta det. Så här, någon Kent Flink så här, i Motala nu. Va? Jag har inget emot Kent. Och då liksom blir det ju liksom kalabalik i mina trådar och folk blir arga. Och jag upplever att de här personerna som går in och säger, men det är ju rasism och sådär. Mm. Att de är ute efter att få människor att gå över gränsen på något vis. Mm. Och många människor gör ju det. Ja, men det finns ju en massa så här, folk som vill bråka på olika sätt. Liksom. Så ja, men det verkar vara deras livsluft på något vis. Idag så uttryckte jag en patriotisk åsikt därför att jag menade att jag visst var beredd att dö för mitt land. Och detta har ju retat upp folk till en milda grad. Och jag förstår inte riktigt varför, men jag får väl gå igenom den där tråden och se varför det nu är föraktligt att vilja kämpa för sitt land. Det är konstigt att reagera på det. Alltså jag själv beskriver ju som libertarian. Alltså. Jag tycker du har rätt att dö för precis vilken sak du vill. Absolut. Jag ser ingen... Jag vill komma tillbaka till en annan grej. Det är, i samband med så här samtalets förskjutning som ägt rum nu. Jag har en sån här liten metafor då. Vet du vem Hiro Onoda är? Nej. Det är han som var den här japanen som trodde att andra världskriget fortsatte till 1974. Ah, okej, nu vet jag. Ja, det är Hiro Onoda heter han. Han vägrade ta emot alla så här budskap om att kriget är över som bara desinformation, och han fortsatte kampen där ute till sist någon gång. Han var i djungeln i Filippinerna och levde där imponerande i 30 års tid. En del av den svenska diskursen känns som Hiro Onoda. Så att kriget är slut sen länge. Så här, men nu är vi fortfarande ute i ett korståg. Liksom. Vi bekämpar fortfarande Sverigedemokraterna. Det kommer aldrig ta slut. Precis. Det är väldigt, väldigt omodernt och hysteriskt. Och lite så här, det är sorgligt och gulligt på samma gång. Ja, men det är något rart över de här människorna som konstruerar sig själva som goda och rättfärdiga. Därför det är liksom så, de är så paradoxala i sin kamp för det goda genom sin enorma elakhet som de använder. Jo, men precis. Alltså, det som har slagit mig, alltså jag ska väl säga så att när jag verkligen slog bakut, det var ju då egentligen inte först och främst med vårt inbrottsförsök. Utan det var sen våren efter, alltså ett av de sämsta samtal som jag har haft i hela mitt liv. Mm. Det var angående rapporten om övergrepp på Bråvalla-festivalen. Då en hel skock av så här liberala kompisar till mig blev väldigt, väldigt förtrödna över att jag framhärdade i åsikten att om övergrepp har rapporterats och om arrangörerna anger övergrepp som ett problem, kanske vi bör utreda övergrepp.
diskussionen som följde, alltså, var helt makalös. Mm. Jag har aldrig sett någonting liknande, utan då misstänkliggjordes jag på alla sätt, och så du adderar inte någonting till samtalet. Varför spekulerar du i deras motiv? Och sen så framfördes det samtidigt väldigt konstiga, liksom sturvulna krumbukter. För det handlar egentligen om att de vill ta sig ut ett avtal i Tyskland som de har med någon slags bulvan. Ja, precis. Det där minns jag den diskussionen. Där checkade jag ut. Mm. Jag sa, det här är inte hälsosamt, det är inte friskt att hålla på det här sättet. Det är någonting som är djupt osunt i det här. Senast idag så studsade jag, det har gjorts nu, det var GP tror jag som gjorde en undersökning, och det här är i Göteborg, men där det tragiskt nog visar sig att ett ganska stort antal förskollärare och andra anställda på förskolor var beredda att kontrollera att små flickor bär hijab på sig i förskolan. Då pratar vi om barn som är i 6-årsåldern. Mm. Och då så uttalade sig en person här i Malmö, någon statsdirektör, och sa att det där hade hon aldrig sett i Malmö. Och då tänker jag så att ja, alltså jag bor ju inte i Malmö, jag bor i Lund. Jag är en del i Malmö. Och, när jag kör och du vet hur de brukar säga om Lund. Lund är jordens omkrets minus en mil. Lund är en fantastisk plats. Men när jag kör in till Malmö, jag kör genom de östra eller södra delarna där jag själv föddes och tillmedlade mina första år, så ser jag nästan alltid små flickor i hijab. Mm. Och jag menar, det måste rimligtvis den här personen på liksom Malmö socialförvaltning, vad nu jobbar, också göra. Men hon vägrar att se det. Och jag undrar liksom, alltså, hur länge ska vi hålla på så här? Hur länge ska vi i här? Det är att påstå att saker som vi faktiskt alla upplever inte finns. Jag tror det är helt totalt demoraliserande. Alltså det är som att vi befinner oss i någon slags kollektiv psykos som är mycket skadlig för oss allihopa, måste jag säga. Jag tror att det är väldigt bra att göra en rimlig analys. Därför det som händer när vi inte gör det och när vi inte rapporterar, det är att överdrifterna frodas ju naturligtvis. Jag blir ju också chockerad när jag ser liksom alla dessa absurda överdrifter. Just vad det gäller hijab, så kan jag inte säga att, alltså, det påverkar mig inte starkt. Om det inte föreligger en massa lidande. Mm. Folk klär ju ut, alltså, vi sätter på så här björnöron på våra barn på jul när de var små och sådär. Ja. Folk skulle kunna sagt det är förnedringstv. Jag tycker inte att det gör jättemycket. Däremot så har jag väl lite beef när folk kommer upp i åldrarna och deras kapacitet till fritt interagerande och självuttryck då eventuellt skulle undermineras av olika subkulturer. Det tycker jag strider mot liberala principer och är ett större problem. Ja, men alltså, man måste ju förstå hijaben i den kontexten också. För det är ju ett sätt att dels sexualisera barnets kropp faktiskt. Men det handlar ju också om att så att säga avskilja barnet från majoritetssamhället. Och det tycker jag är tragiskt att man sätter på barnet en markör som väldigt tydligt visar att jag inte är en del av majoritetssamhället. Det tror jag är väldigt dåligt för integrationen, måste jag säga. Det är också så att hijaben kan ju vara utformad på ett sätt så att den också hindrar barnet att delta i lek på olika sätt. Och då tycker inte jag att det är förenligt med idén om barnets bästa, som ju har varit vägledande i svensk barnomsorg och svensk skolvärld och så vidare, och fortfarande borde vara, att man bör fundera på det liksom. Vad får det för konsekvenser? När det gäller vuxna kvinnor är det en helt annan sak. Jag tycker att vuxna kvinnor är autonoma. Mm. Om vuxna kvinnor vill prostituera sig, sälja sex för att tjäna pengar, eller om de vill ha slöja, ja men fine by me. Då får du göra det. Men du kan inte kräva att resten av världen ska anpassa sig. Mm. Om du har en arbetsgivare som säger att slöjan funkar inte med vår uniform, då får du ta av dig slöjan eller så får du säga upp den. Men här är vi ju överens helt, så tillvida att, put it this way, folk kan väl få göra precis som de vill och styra ut sig exakt som de vill. Det har jag inga som helst synpunkter på. Men om du har tatuerat dig i ansiktet, kanske du inte ska jobba på en hedge fund. Alltså, man gör vissa val, ja. Och de valen får konsekvenser, eller hur? Och ja, då får man precis acceptera de konsekvenserna. Så är det ju bara. Men exakt. Och det är ju liksom, jag skulle inte få för mig att söka jobb på LO till exempel. Nej. Alltså, därför har de tyckt så att ja, men du är jätte, alltså, du kan ju inte komma hit som en stekare liksom, det är ju helt, alltså, klä ner dig nu och köp en jeansskjorta och fall in i, alltså, det går ju inte, alltså, det finns ju en kulturkrock. Men då är det ju så att jag kommer ju inte att gråta ut i media, alltså, LO vill inte anställa mig för att jag är kapitalist, alltså, jag har valt ett annat liv, ja. Ett bättre liv. Eller så anpassar, men jag skrev en text om det här veckan faktiskt, där jag jämför det här, för jag menar, de här historierna kommer ju då och då med
ofta rätt så unga och ärtiga muslimska tjejer då, som är arga för att de inte får jobba någonstans på grund av att de har slöja. Ärtiga? Jag kan inte säga. De är ärtiga. Ja, de är söta liksom, och välsminkade och sådär. Och då kommer jag att tänka på när jag jobbar som servitris här i Malmö faktiskt. Jag jobbar på en japansk krog här i Malmö. Ja. Där min chef Ayako heter hon, ogillade mitt läppstift mycket starkt. Så sa, du kan inte ha det läppstiftet på dig. Och då var jag tvungen att byta läppstift. Ja. Och då gjorde jag det utan knot. Därför för mig var jobbet viktigare än läppstiftet. Sen när jag var fri kunde jag ha vilket läppstift som jag ville. Men eftersom det var hon som var chef, då var hon som betalade min lön. Ja, men då fick hon bestämma. Helt ja, men tro 17. Alltså allting är att jag blir... Det är inte svårare än så. Nej, men det är väl inte märkligare än liksom så att... Jag menar, jag förväntar mig att folk till exempel inte har kortbyxor på kontoret som jag driver. Alltså, och jag menar, det har varit en del människor som har tyckt att det har varit udda. Men det gäller detta både män och kvinnor. Ja, där, överhuvudtaget. Så, alltså, för att vi, alltså, vi är din arbetsplats. Liksom, och det blir inte... Jag kan inte tro att jag sitter och argumenterar varför man inte måste ha kortbyxor. Jag är helt enig med det. Kortbyxor är styggelse. Ja, poängen är ju att det är en arbetsplats. Ja. Men framför allt... Att det är en arbetsplats som jag har skapat. Mm, och då är det så här. Den finns av en anledning. Och den anledningen är bland annat att jag bidrar till att bygga den. Och det är så att vi har vissa förhållningsregler för hur man beter sig där. Och då är det till exempel att man inte klaffsar omkring barfota. Nej, precis. Det är väl fullt om folk tycker att det är en överordnad fråga. Då får de gå till ett kontor där man är barfota. Ja, men det är precis. Vi delar absolut uppfattning i detta. Så är det. Mm. Det är därför jag är frilans. Jag gör som jag vill. Ja, men det är jätteskönt. Och det är därför jag är företagsledare. För att bestämma. Ja, men då har jag ingen ja, över mig heller. Det får vara nästa steg från frilans till företagsledare. Du, Ann, jag skulle vilja gå vidare till en annan fråga. Vi har pratat lite grann om så här, samhällsutveckling rent generellt. En liten spaning. Det är så här, om man tittar på modern partipolitik. Mm. Så från mitt perspektiv så är det här ju stora liksom, folkrörelser som har sina rötter i industriell ekonomi. Men som i ett digitalt tidevarv allt mer präglas av att individer med starka egna plattformar kan dra flera hundratusen röster till ett parti. Mm. Och det här är inte superpopulärt i de gamla partiorganisationerna. Förstår du vart jag är på väg med det här samtalet? Jag känner lite att vi är på väg i en viss riktning här. Ja. Ja. Vill du säga någonting om det? Mm. Jag tror inte att de svenska partierna riktigt har förstått det här. Faktiskt. Jag tycker att de generellt är dåliga på att utnyttja de personer som finns inom ramen för partierna. Ja. Som har någon form av egen plattform. Att man tänker, tycker jag, alldeles för mycket i termer av förtjänst och lång och trogen tjänst när man nominerar människor på olika listor till exempel. I någon mån? Till exempel, att det uppfattas som viktigt att man har varit med i MUF och delat ut flygblad i många valraser. Mm. Än att man faktiskt har kunskap som skulle kunna vara väldigt bra att ha i riksdagen. Eller knackat kommun, mycket dörr. Man ska vilket är en så här, liksom, masskommunikationsform av så här. Som förhåller sig till en iPad som Moses stentavlor. Alltså... Ja, men alltså, ja. Jag underskattar inte alls dörrknackningens betydelse. Och jag underskattar inte alls eller vikten av att ha en lång och trogen tjänst inom ramen för en politisk organisation och så vidare. Men jag tror också att politiken skulle må väldigt bra av att det kom in fler människor utifrån. Mm. Människor som har erfarenhet av andra branscher, som har en utbildning, som har yrkeserfarenhet. Jag kan ju säga att vi skulle behöva många fler människor som har erfarenhet av näringslivet till exempel. Mm. Jag tycker att det är bekymmersamt att vi har en av de yngsta, den yngsta riksdagen i världen. Och detta var något som jag slog på stora trumman för och skröt om då efter förra valet. Att det var en sån låg medelålder. Jag är inte säker på att det är så himla bra. Därför jag ser att alldeles för många, de har gjort en politisk karriär som egentligen handlar om att vara med i MUF. Läsa lite statsvetenskap eller juridik. Det är ju liksom de två vägarna. Om man inte är susse, för då kan man gå på komvux kanske. Och sen så liksom blir man politisk sekreterare någonstans. Och sen kommer man in i riksdagen. Mm. Och då har man en väldigt begränsad erfarenhet av
den värld som de allra flesta människor lever i. För de allra flesta människor i Sverige är trots allt inte yrkespolitiker. Jag tror att det är destruktivt på många sätt. Man har inga kontakter utåt, man har bristande förståelse för så att säga, vanliga människors villkor och för andra verksamheter. Men man blir också enormt ängslig. Därför om du är 34 år, du kom in i riksdagen, låt säga att du är 34 och du kom in i riksdagen redan som 28-åring. Mm. Du har inte gjort någonting annat. Visst, du har din polmag. Det är ju superbra att läsa ditt statsvetenskap, det kommer du inte få något jobb på. Hur beredd är du då att gå emot partilinjen? Alltså vilken möjlighet har du att opponera dig om du inte gillar den riktning som ditt parti väger? Ingen alls. Alltså, det är ju där vi hamnar i det som man ibland elakt kallar för knapptryckarkompaniet. Att människor har ingen möjlighet att göra något annat, därför man måste lyda. Nu när jag sagt detta så måste jag ju genast liksom tillägga, eftersom jag själv försöker ta mig in i riksdagen just nu, att jag förstår givetvis också vikten av lojalitet. Jag förstår också att man som representant eller medlem i ett parti inte kan ta strid i varje enskild fråga. Mm. Men det måste ändå vara så. Jag tycker att inte minst mitt parti, alla partier, men mitt eget parti Moderaterna, hoppas jag har lärt sig någonting av de år som har passerat nu. Nämligen att också lyssna på de avvikande uppfattningarna. Mm. Därför det har hela tiden funnits röster i mitt parti som har haft en annan uppfattning när det gäller den förda migrationspolitiken till exempel. Som har fått förödande konsekvenser. Så jag hoppas att det är en lärdom som inte bara politiken utan hela offentligheten tar till sig. Att lyssna på de som tycker något annat. Lyssna inte bara på de som säger ja. Nej, men, alltså, du ska säga, i det här sammanhanget ska jag säga att jag står ju själv på kommunlistan för Moderaterna för första gången. Ja. Där jag hoppade in lite grann på skoj. Liksom. Jag är ju ekonomiskt oberoende som entreprenör. Jag har varit entreprenör hela livet. Och är även en fåfäng jäkel. De satte mig på baksidan av sedan. Jag kommer aldrig att glömma det. Jag du är också en person med självinsikt. Jag är extremt indignerad över det. Så att jag har liksom inte gjort någonting av det. Och sen så har jag varit liksom, faktiskt påtagligt ganska stressad över det där. Eftersom de har drivit så jäkla dålig politik på sista tiden. Mm. Jag menar, som företagare så uppfattar jag ju att liksom Moderaterna, som traditionellt har varit mitt parti, ska företräda näringslivet. Mm. Och inte liksom förbjuda eller inskränka möjligheterna till att till exempel köpa privata vårdförsäkringar till mina anställda som har varit en jättebra boost och såga den. Det är ju helt värdelöst. Liksom. Men jag menar, det faktum att jag står på deras lista men jag är helt oberoende för att jag är näringsliv. Jag har inte min karriär i partipolitiken, vilket är precis det du beskriver. Det gör ju att jag har ju inga problem att säga det överhuvudtaget. Om du säger att nej, vi blir jättearga så att du får ingen position och du har inte kokat kaffe tillräckligt länge heller. Okej, alltså good riddance. Alltså. Nej, men alltså min inställning är att jag är intresserad av vad mina väljare tycker. Det är ju de jag lyssnar på. Sen är det klart att jag har ju valt att gå in i Moderaterna just för att jag tycker att Moderaterna för den politik som där jag känner störst sympati och har grundvärderingar som jag delar. Men sen handlar det om vi omsätter de här värderingarna i praktiken. Och det är ju hela tiden någon slags tolkningsfråga också. Om vi har ett antal grundvärderingar. Jag menar, Moderaterna är ju någon slags kombination av liberalism och konservatism, inte alltid det. Helt lätt att förena, men som jag tror att det är nödvändiga storheter att ha tillsammans. Därför att ska vi kunna vara så fria som jag vill att vi ska vara, så innebär det att vi måste ha några få men väldigt fasta ramar. Mm. Och innanför de här gränserna så kan vi vara fria så att säga. Så därför så hör ju liberalism och konservatism ihop för mig på liksom ett oseparabelt sätt. Att vi kan bara vara fria om vi också är trygga, är min grundinställning. Och det är en inställning som jag ser som grundläggande i Moderaterna. Men sen är ju frågan om vi uppnår detta. Hur kan vi kombinera frihet och trygghet på bästa sätt? Alltså vad är det för realpolitik? Vad är det för sakfrågor vi ska driva? Och där kanske man inte alltid hamnar alltså, synonymt. Så att säga. Jag vill göra ett litet inspel i den här diskussionen om hur politik skapas. Alltså partipolitik. Mm. Och det gäller ju inte bara Moderaterna utan alla partier. Jag menar, det har ju traditionellt liksom fostrats fram. Liksom, det här är ju kollektiva eller kollektivistiska strukturer. Alltså det är folkrörelser från början. Och det finns mogna processer och folk jobbar sig upp i olika maktsystem. Och sen så ska saker förankras på ett väldigt bökigt sätt. Och sen så blir det policy. Och sen så är det någon som står med en piska då, som liksom ska se till att partilinjen hålls. Liksom, och så ska det gå igenom. Då, liksom. Och så blir det lite så hackat och malet. Fair enough. Men alltså, jag är ju IT-entreprenör själv. Alltså, jag har sett industri efter industri luckras upp på grund av internet och gräsrötternas tillträde till olika branscher. Jag ser på inget sätt
att maktstrukturen eller politiken skulle vara immuna för den typen av förändringar. De kommer nog, eftersom de stiftar lagarna, kommer de säkert att behöva släpas med arslet först in i framtiden. Men jag är, det står för mig ställt utom allt tvivel att de här kollektiva liksom, strukturerna är om inte redan döda, så döende. Ja, men jag tänker att de här kollektiva strukturerna kan ju dra nytta av, för vi pratar om det här liksom att fenomenet att det faktiskt finns personer i svensk politik, och det har vi ju sett i andra länder länge, som kan i sitt eget namn så att säga attrahera väljare. Mm. Och jag menar, det skulle man ju kunna förena med de kollektiva strukturerna, därför att det här är ju någonting som är bra för hela gruppen naturligtvis, om det finns en enskild person som, och så tänker man ju när man försöker välja en partiledare, att då vill man ju ha en partiledare som har vissa egenskaper, som ska vara karismatisk och som ska utstråla någon slags trygghet och kompetens och så vidare. Så man är ju inte helt okänslig för det. Men det är som att det finns liksom bara plats för en person inom varje parti som ska vara den här fixstjärnan. Och jag tror att det är feltänkt helt enkelt. Därför att vi lever i en tillvaro idag där vi ska bli närvarande på så många olika plattformar. På nätet och i verkligheten. Då kan det vara bra om man är flera som axlar det. Och också attrahera kanske lite olika målgrupper, om vi ska tala ur det perspektivet liksom. Ja, exakt hur framtiden blir konfigurerad rent maktmässigt. Det är en lite större diskussion om vad vi nog kan ta här idag. Men jag tror att jag kan känna mig ganska trygg i analysen att säga att individer kommer att ta större plats framgent. Och de traditionella organisationer som är bäst på att hacka i sig och dra nytta av det kommer att göra bäst ifrån sig. Och de som motsätter sig det kommer att ha en tuffare och längre fight. Jag menar, för att ta exempel konkret ur näringslivet. Se hur baktung skivindustrin, skivbolagen var på att digitalisera sin produktion. Folk vill inte köpa LP-skivor eller CD-skivor, utan bara få ner enskilda låtar. Och jag ska även säga det. Faktiskt Maria Wetterstrand som berättade att ett av hennes barn sa till mig, alltså för detta miljöpartistiska språkrör. Maria var väl språkrör, jag kommer inte ihåg när, men det språkrör, var också, ja. Precis, det var några år sedan. Ett av deras barn har sagt till henne så här: mamma, jag vet hur ni nyser på musik för. Varpå hon förstås tänkte att nu kommer en anekdot om CD-skivor, att det är gammalmodigt. Och så, ni laddade ner MP3-filer. Alltså, digitaliseringen är på den nivån. Ja. Och skivbolagen som var oförmögna att digitalisera sig själva trycktes istället ner under iTunes, som var den första framgångsrika digitala distributionskanalen för musik. Som löste ett distributionsproblem som folk efterfrågade. Samma sak. Canon, ett globalt jätteföretag, alltså miljardbolag, equity wipe på över en 8-årsperiod, på grund av att man bettade att riktiga fotografer kommer inte att vilja använda digitalkameror. Epic resistance to change. Det gick inte jättebra. Blockbuster. Ja, men vi hyr ut DVDs. Vi tror ändå att folk vill ha den här sköna upplevelsen av att behöva gå en lång promenad när de vill se en film. Deras ras gick så fort efter att Netflix lyfte. Nej. Så att de hann inte ens göra en pivot. Det var 3 år. Sen så gick de från miljardbolag till ingenting. Mm. Så att jag vill bara rikta mig till våra politiker. Så att håll i hatten. Alltså, för att om ni inte är adaptiva till det här och minns vad ni hörde det först, så är det era egna hattar som kommer att hänga på kroken. Nu har vi en fråga, eller? Ja, det är stora frågor alltså. Det är ju en enkel fråga. Alltså, jag upplever nog att om jag talar utifrån mitt parti, så tror jag att det finns en stor insikt i decemberöverenskommelsens negativa effekter för människors förtroende för svensk politik helt enkelt. Mm. Det är min bestämda uppfattning att det förhåller sig på det viset. Jag tycker också att jag ser liksom öppningar i min partiledning, indikationer på att man
förstår att det kanske inte är förenligt med idén att man ska agera ett vuxet, att man samtidigt utesluter ett parti som i alla fall har 20% av röstarnas, väljarnas förtroende. Oaktat vad man står i frågan så ja. Är det parlamentariskt väldigt komplicerat. Ja, vi vet ju inte hur det går i valet och det kommer ju att bli otroligt komplicerat för nu så vi ser ju några av de traditionella högerpartierna tycks ju nu ha liksom förflyttat sig till den andra sidan så att säga. Så vi, det finns ju öppningar för olika typer av konstellationer. Ja, men Centerpartiet har blivit ett vänsterparti. Så kan man väl säga. Mm. Ja. Vänsterpartiet, det är meningen att Centerpartiet, jag tänkte på det när jag lyssnade på Annie Lööf Almedalen förra året, att det hon liksom berättade var någon slags godisregn, att hon slängde ut godis till massorna, men hon funderade inte så mycket över hur det skulle finansieras i någon mening. Och vi måste också finansiera allting som vi utlovar, kan jag tycka. Det finns en bristande rationalitet i den politiken som Centerpartiet för, när man säger liksom, att vi tycker att den här lagstiftningen är jättedum, men vi tänker ändå rösta för den. Då blir man lite oroad. Alla flyglarna i svensk politik har ett populistiskt parti nu. Mm. Jag menar, Vänsterpartiet eller möjligen Miljöpartiet, de tävlar väl om att vara... Jag ska ändå säga att Miljöpartiet är riktiga populister. Jag tycker vänsterna har ändå någon slags grund att stå på. Ja, alltså det ligger någonting i det. Ja, men det finns ändå någon slags intellektuellt bagage där. Nog om det. Det ska sägas att om man ska tala bara helt brevt om Centerpartiet så kan jag säga att jag hade inte velat vara i Annie Lööfs skor. För att en gång i tiden så företrädde hon väldigt, väldigt bra, starka åsikter som jag ställde upp på. Men är man partiledare så är man som vd för ett stort bolag. Det handlar inte om vad du tycker, utan du ska företräda bolagets intressen. Mm. Och då måste man, då hackar man i sig den rollen. Mm. Jag tror säkert att hon biter sig i tungan för en del grejer som hon måste göra. Ja. Men jag tänker inte ta deras parti i försvar, vilket jag uppfattar som ett parti i förfall. Ja, ett parti i förfall, men som dessutom skadar alliansen, skulle jag vilja påstå. Därför att det gör att alliansen mister trovärdighet om vi då, moderater och kristdemokrater, säger att nu vill vi ha en ordnad migrationspolitik och så vidare. Och det säger ju Center förvisso också. Men det är ju liksom sådana liknelser. Men det är ju en alkoholist som säger att jag tänker bli nykter. Jag ska bara dricka den här flaskan vin också. Alltså det funkar inte så. Har man utlovat någonting, har man en förutsats, så måste det gälla från och med nu. Vi kan inte säga att vi vill ha en ordnad migrationspolitik samtidigt som vi har ett undantag för de här x antal tusen personerna som egentligen inte har skyddsskäl. Nej, alltså det kommer skrivas uppsatser i statsvetenskap om det där. Alltså jag är helt säker på det. Ja, det är ett intressant kapitel i Sveriges historia, kan man väl säga. Men ska vi försöka svara lite bättre på tittarfrågan? Och det är generellt en grej. Det är jättekul med tittarfrågor. Vi ska försöka vara lite mer lyhörda så att om ni har frågor så tar vi dem jättegärna. Det är en av anledningarna till att jag försöker köra de här just livesändningarna. Ja. För att vi ska kunna ha den direkta interaktionen med folk. Hur undviker man att decemberöverenskommelsen upprepas? Och varför är den fortfarande i effekt? Det var så jag uppfattade frågeställningen. Och jag tror att, som jag uppfattar frågeställningen, så menar frågeställningen att den fortfarande är i effekt eftersom ett parti då utesluts ur förhandlingar, så att säga. Mm. Att det fortfarande finns en drift att utesluta då ett specifikt parti, så att säga. Jag tror att vi måste fundera över vad demokrati innebär. Och demokrati och yttrandefrihet innebär att människor har ju rätt att tycka och säga också sånt som jag inte gillar. Det måste man på något vis acceptera om man lever i en demokrati. Att man måste acceptera människor som har andra åsikter än vad man själv har. Jag har väldigt svårt för hela den här idén att alltså de människor som uppfattas som toleranta är toleranta genom att vara intoleranta. Det vill säga genom att utesluta andra genom att bandysa vissa typer av åsikter. Jag har väldigt svårt för idén att man försvarar yttrandefrihet genom att förbjuda vissa yttranden, så att säga. Mm. Det hänger inte ihop. Och där tror jag att vi behöver en grundläggande diskussion kring de här demokratiska värdena. Vad innebär yttrandefrihet? Vad innebär autonomi till exempel? Och så vidare. Så jag tyckte ju det var utmärkt att just Moderaterna omprövade sin hållning i grundlagsändringsfrågan av mediegrundlagen. Ja. Det var bra och hedervärt.
är det klandervärt att Moderaterna släppte igenom till exempel den slopade skattefriheten för vårdförsäkringar. Vilket påverkar mina verksamheter direkt eftersom det är någonting som är trevligt att kunna köpa. Mm. Och nu blir det så att jag menar, den kostnaden överförs som då en förmån på mottagaren. Mm. Vilket gör att i synnerhet de som är svagast bemedlade kommer att avstå. Det kommer att drabba dem. Ja. Ja. Och det finns en massa konsekvenser av det. Och jag menar, anledningen till att man valde att släppa igenom det här usla förslaget som huvudsakligen är till för att tillfredsställa Jonas Sjöstedts önskan om att det inte ska finnas någon privat vård är ju en rädsla för att om man fäller det här, för de uppfattar att man skulle bryta ut ur budgeten, vilket är, även det är disputerat. Eftersom det har legat under två budgetperioder och bara puttrat. Alltså jag vet inte, men det kanske är för att jag är liksom företagare och småföretagare som jag säger, fuck it, bara fäll det, så får vi se vad som är, fäll tillbaka, så får vi fälla varandra fram och tillbaka och sen så kommer vi till någon slags konsensus. Men den här ängsligheten. Precis, ängsligheten, oförmågan att fatta beslut, alltså framförallt oförmågan, oviljan och rädslan för att också fatta obekväma beslut. Det vill säga beslut som inte applåderas av alla. Jag är ju själv väldigt kritisk i den här samtyckeslagen som nu har gått igenom. Kan du berätta om den? Samtyckeslagen, det är ju att alltså sexualbrottslagstiftning har ju ändrats i flera omgångar. Och nu så kom då regeringen med ett förslag som handlade om att allt sex då som sker utan samtycke är då att betraktas som våldtäkt. Vilket är ett slag i luften, därför det är ju själva definitionen av en våldtäkt naturligtvis. Att det är ofrivilligt, det är icke-frivilligt. Mm. Vi har ju ändrat lagstiftningen i flera steg då. Så att även liksom personer då som befinner sig i ett särskilt utsatt tillstånd genom alkohol, droger eller sjukdom eller sömn blir våldtagna. Det vill säga att även om man inte protesterar, kanske man inte kan göra om man sover eller man är väldigt berusad, så är det en våldtäkt eftersom det inte finns ett samtycke. Så den här lagstiftningen kommer egentligen inte att tillföra någonting. Vi har sett en kraftig ökning av sexualbrott de senaste åren. Så när det gäller kategorin våldtäkt så har det ökat med 41% på ett decennium. Och det är en ökning som är så stor så alla feminister i det här landet borde liksom demonstrera på gator och torg. Mm. Därför detta måste vi åtgärda. Vi kommer inte att åtgärda det genom en samtyckeslagstiftning som då ska, det är någon slags moralpedagogisk lagstiftning på något vis som ska skapa en medvetenhet hos människor om att vi måste på något vis vara överens om att vi ska ha sex innan vi har sex. Men det vet ju de allra flesta människor redan. Det är inte riktigt där problemet ligger, tänker jag. Alltså jag som tyckte det var en passion killer att ta fram en kondom. Alltså det är jobbigt med avtalsförfarandet. Ja precis, man kan kanske ha någon app eller någonting. Ja, men, precis. Men, nej, men, så här, men min kritik mot samtyckslagstiftningen. Kan vi prata om appen, för jag ser en affärsidé direkt här. Alltså jag väljer så här, tre olika ställningar via en app. Du signerar med bank-ID. Även bank-ID är bra, det har alla. Ja. Nej, men jag ser ju ett problem med detta, och det är min främsta invändning i samtyckslagstiftningen, att jag tror att det här kommer att drabba offret. Därför jag föreställer mig att de flesta sexakter kommer inte vara så att jag frågar dig, ska vi ligga med varandra nu? Och så säger du ja. Och så säger jag, är du säker på det? Mm. Och då säger du ja. Och jag spelar också in detta samtal på min telefon så att jag kunde använda det som bevis sen om du sen anklagar mig för att... Nej, bara signera med ditt bank-ID. Det kommer inte hända, utan det som kommer hända är att vi tolkar varandra. Ja. Och i en eventuell rättegång när någon hävdar att jag blev våldtagen, det var mitt med vilja, så kommer den andra hävda, nej men alltså hon besvarade min kyss. Hon tryckte sig mot mig. Alltså förstår du, det kommer bli en massa integritetskränkande frågor som riktar sig mot offret framförallt. Och det här är ju en kritik som jag delar med advokatsamfundet. De har precis samma kritik. Dels att vi riskerar att hamna i integritetskränkande frågor till offret. Som vi har försökt komma ifrån. Det vill säga att man inte ska fokusera på vad offret hade på sig, hur hon betedde sig, utan fokusera på själva... Ja. Handlingen. Men det här var ännu en lagstiftning som lagrådet hade allvarliga reservationer egentligen. Varför har vi ett lagråd längre? När ingen tycks bry sig om dem. Nej, men det är första gången, det är bara den här regeringen som kört över dem i den utsträckningen. Måste alltså. Vi byta regering? Ja, det tycker jag också. Ja. Det vore önskvärt. Ja. Men det vore i synnerhet önskvärt att den nya regeringen var handlingskraftig. Jag vill ha en borgerlig handlingskraftig regering som ställer saker till rätta. Ja. Det kan jag skåla för. Skål för detta. Jag kan ta på mig kulturpolitiken om någon inte ser. Det hade varit trevligt om du gjorde det.
Vi närmar oss slutet, men vi har en tittarfråga till, eller? Är det så? Det var en här som undrar vad andlighet betyder för en Newline. Vad andlighet betyder? Vilken rolig fråga. Mm. Att vi bryter av hela det här arga temat. Alltså andlighet betyder att man ser ytterligare en dimension i tillvaron, förutom den så att säga väldigt konkreta dimensionen. Och det är en viktig dimension för mig, måste jag säga. Jag definierar mig som troende kristen och tycker att min relation till Gud, om jag får uttrycka mig så, den är grundläggande i allting jag gör egentligen. Att jag betraktar det som mitt ursprung och en del av meningen med min tillvaro, måste jag säga. En existentiell förankring. Ja. För mig är det väldigt viktigt att insikten eller uppfattningen att tillvaron är mer än den konkreta. Att det finns något annat, det finns mycket annat. Det är för mig en tillfredsställande tanke. Vad säger du om detta som är prästson? Ja, jag skulle säga så här. Jag tycker om din definition. Mm. Det är en stor fråga. Mm. Och jag skulle vilja bemöta den egentligen först med ett avståndstagande. För att jag uppfattar att det finns en väldigt ytlig antipati i kontemporär smart debatt. Mm. Mot alla frågor som antar en spirituell karaktär. Som är kanske mer oinitierad än vad som tillåts i nästan alla andra frågor. Jag menar, vi har ändå så här, 2000 år av exeges och skolastiskt arbete att ta ställning till. Och det är ingen som skulle avfärda liksom hela den grekiska samlade filosofiska kunskapen. Som, de där fjöntiga gubbarna. Den arrogansen kan provocera mig. För min del så är det så att jag har ett aktivt, existentiellt, öppet sinne och intresse. Men jag är så antikollektivistisk att jag kan inte beskriva mig själv som tillhörande något samfund överhuvudtaget. Min relation till min tillvaro är så akut personlig att den måste vara helt individuellt uttryck. Men du skulle, alltså, inte ens beskriva det som kristen då, om jag får säga rätt. Alltså, jag har kristna värden, jag är uppfostrad i ett kristet hem. Om jag får lov att nästan begå ett övergrepp här på det nu, så skulle jag säga att jag skulle ändå definiera som kulturellt kristen i alla fall. Ja, definitivt. Mm. Och det handlar om det du säger, det handlar om värderingar och normer och så vidare. Jag delar väl faktiskt delvis din uppfattning där. Jag tillhör inte längre något samfund, jag har ju tillhört Svenska kyrkan länge, men har av en massa skäl valt att lämna. Och det är både en befrielse och en sorg, måste jag säga, för jag anser nog ändå att det finns något väldigt vackert i en kollektiv tillbedjan till exempel. Jag tycker väldigt mycket om att sjunga psalmer. Men då är kyrkan en toppenplats. Alltså. Ja, fast jag går ju inte i kyrkan längre. Jag klarar inte av att gå i kyrkan längre, för jag blir så provocerad när jag går i kyrkan. Jag blir provocerad på den slapphet, den teologiska slapphet som har brett ut sig som en sjukdom i våra församlingar. Där man aldrig får en ordentlig exeges, man får aldrig en ordentlig utläggning av söndagens texter, utan det handlar alltid om prästens eget liv eller någonting som han eller hon har sett på TV och så vidare. Ja, och sen så har de ju, alltså, nu är vi tillbaka i politiken igen, men kyrkan har ju dessutom blivit kapad i viss utsträckning. Men det är kyrkans fel, för de har ju blivit politiska. Ja, men precis, de har blivit lite kapade av identitetspolitiker och socialdemokrater. Vilket gör att det blir allting sådär såsigt, och då är det förstås inte så relevant. I synnerhet om man inte har den spjutspetsexistentiella intresset. Som du sa, menar, min andlighet är ju framförallt beroende. Andlighet är ju inte ett ord jag skulle använda själv faktiskt. Men min andlighet är ju framförallt beroende på min relation till Gud. Mm. Och den är ju väldigt privat. Ja. Det är ju min egen relation med Gud eller med liksom, alltings ursprung i någon mening. För att avsluta ska jag leverera en liten anekdot. Jag hade en kompis som var inne på en New Age-butik som fanns här i stan som hette Sök och Finn. Ja, just det. Det har man varit många gånger. Om ni som är malmöiter kanske känner till den här. Ja.
Och han stod och bläddrade i någon bok medan det var någon liksom medelålders kvinna där som började prata med butikspersonalen om att ja, de hade inte tillräckligt bra häxlitteratur. Och jag är ju faktiskt häxa. Och det här är så dålig häxlitteratur. Och då började han fnissade lite grann för sig själv. Men på ett sätt som hon uppmärksammade. Liksom. Varpå hon spände häxan. Spände ögonen i honom. Och så, du, jag ser på din aura att du är en väldigt trasig person. Varpå han fann sig själv omedelbart i ögonblicket. Så, ge fan i min aura, det är privat. Så med de orden så tänker jag att vi kanske ska ta och avsluta den här jätteroliga livesändningen. Annie, jag har tyckt att det var så intressant. Vi hade kunnat prata i en timme till. Mm, det tror jag. Men nu måste vi ha lite mat i magen efter alla den här champagnen. Nu ska vi äta och fortsätta prata. Ja, det ska vi göra. Off cam. Tack så hemskt mycket för alla er som har tittat. Jag hoppas att ni har funnit det intressant. Tack för era frågor. Vi kommer att titta igenom kommentarerna i morgon. Tack för oss. Avslutar vi för ikväll. Skål för det. Tack så mycket, Ann. Tack.